Välkommen till Skutskärs kyrka. Vi har kommit hit för att fira fastlagssöndagen. Och vi har en körensemble från kyrkokören med oss som kommer att sjunga sånger och sjunga psalmer med oss och för oss. De sjunger under ledning av Conny Holmgren. Varmt välkommen att delta. Vi knäpper våra händer och ber vår överlåtelsebön tillsammans. Du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja, allt i mig känner du och omsluter med ömhet, det svaga lika väl som det starka, det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen.
Vi ber. O Gud, du som för vår skull lät din son gå offrets väg, ingjut din kärlek i våra hjärtan, så att vi följer honom och frälsta från syndens nöd får leva i dig för evigt. Genom din son, Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Dagens episteltext är hämtad ur första Korintierbrevet 13, verserna 1-13. Om jag talar både människors och änglars språk, men saknar kärlek, är jag bara ekande brons, en skrällande cymbal. Och om jag har profetisk gåva och känner alla hemligheterna och har hela kunskapen, om jag har all tro så att jag kan flytta berg men saknar kärlek, är jag ingenting. Och om jag delar ut allt jag äger och om jag låter bränna mig på bål men saknar kärlek, har jag ingenting vunnit. Kärleken är tålmodig och god. Kärleken är inte stridslysten, inte skrytsam och inte uppblåst. Den är inte utmanande, inte självisk, den brusar inte upp, den vill ingen något ont. Den finner inte glädje i orätten, men gläds med sanningen. Allt bär den, allt tror den, allt hoppas den, allt uthärdar den. Kärlek upphör aldrig. Den profetiska gåvan, den ska förgå. Tungotalet, det ska tystna. Kunskapen, den ska förgå, till vår kunskap är begränsad och den profetiska gåvan är begränsad. Men när det fullkomliga kommer ska det begränsade förgå. När jag var barn talade jag som ett barn, förstod som ett barn och tänkte som ett barn. Men sen jag blev vuxen har jag lagt bort det barnsliga. Ännu ser vi en gåtfull spegelbild. Då ska vi se ansikte mot ansikte. Ännu är min kunskap begränsad. Då ska den bli fullständig som Guds kunskap om mig. Men nu består tro, hopp och kärlek. Dessa tre, och störst av dem är kärleken. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig.
Vi lyssnar till fastlagssöndagens evangelietext hämtad från Lukas evangelium kapitel 18. Jesus samlade de 12 omkring sig och sa till dem: Vi går nu upp till Jerusalem och allt som profeterna har skrivit om människosonen ska gå i uppfyllelse. Han ska utlämnas åt hedningarna. De ska håna och skymfa honom och spotta på honom. Och de ska prygla honom och döda honom. Och på den tredje dagen ska han uppstå. Av detta begrep lärjungarna ingenting. Vad han menade var fördolt för dem, och de kunde inte förstå vad han sade. När Jesus närmade sig Jeriko satt där en blind vid vägkanten och tiggde. Han hörde en folkhop komma på vägen och frågade vad som stod på. Man talade om för honom att Jesus från Nazaret gick förbi, och då ropade han: Jesus, Davids son, förbarma dig över mig. Det som gick närmast sade åt honom att vara tyst, men han ropade ännu högre: Davids son, förbarma dig över mig. Jesus stannade och sa till dem att leda fram honom, och då mannen kom närmare frågade Jesus: Vad vill du att jag ska göra för dig? Han svarade: Herre, gör så att jag kan se igen. Jesus sade: Du kan se igen. Din tro har hjälpt dig. Genast kunde han se, och han följde med Jesus och prisade Gud. Och allt folket som såg det sjöng Guds lov. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Jesus är på väg till Jerusalem. Det är lång väg dit, och det händer mycket på vägen. Vi får möta Jesus i olika situationer längs vägen som visar vem han är. Han vandrar kärlekens väg. Dels för att han bemöter de människor han träffar på längs vägen med kärlek. Dels därför att han är beredd att ge sig själv av kärlek. Och du och jag, vi ställs inför ett val. Vi får välja att följa med Jesus till Jerusalem eller stanna kvar där vi är. Vi inbjuds att följa med som Jesu lärjungar, vandra med honom, se vad som händer och bli förvandlade. Det är kärleken som driver Jesus att bry sig om och bota en tiggare som sitter utanför staden längs vägen. Det är kärlek som gör att Jesus lägger märke till en fattig änka som lämnar bara några ören i tempelkistan som gåva. Det är kärlek som får Jesus att bli arg över orättvisorna vid försäljarnas bord i templet. Det är samma kärlek som visar sig när Jesus ser barnen och gläds över barnen på tempelgårdarna. Det är en kärlek som ser hela människan. Och den kärleken omfattar alla. Den omfattar dig, den omfattar mig, utan undantag. Det är kärleken som driver Jesus att inte bara berätta om vägen till Guds rike, utan själv gå på kärlekens väg och öppna vägen för alla. Det är kärleken som driver Jesus att inte tveka, att inte stanna, utan gå hela vägen in i döden för att öppna vägen till livet. Kärleken till människorna, kärleken till mänskligheten, kärleken till oss. Jesus stannar till på vägen flera gånger. Han går inte förbi den människa som ropar på hjälp. Han är beredd att stanna och lyssna. Lyssna när någon ropar, när någon ber. Han hör den som ber om hjälp. Han hör den som ropar. Och han svarar: Vad vill du att jag ska göra för dig? Vad vill du att jag ska göra för dig?
Det får den blinde vid vägkanten höra, och de orden får du och jag höra idag. Vad vill du, säger Jesus, att jag ska göra för dig? Kom med din bön, kom med ditt rop inför mig. Jesus är vetekornet som ska falla i jorden och dö för att ge liv åt alla. Han ska tjäna och ge sitt liv till lösen för många. Hans lidande, hans död, befriar oss inte från att möta svårigheter och lidanden i våra liv. Men hans död och hans uppståndelse ger oss tröst, ger oss hopp om att Jesus har gått den svåra vägen före oss. Han går med oss genom livet, vad vi än går igenom. Idag firar vi fastlagssöndagen. Det är en festdag i kyrkan. På många håll i världen är det karneval med glädje, sång och dans. Innan vi börjar den 40 dagar långa fastan som förbereder sig inför påsken. Jesus visste att i Jerusalem väntade inte bara glädje och fest, utan där väntar också hans död. Och han ville berätta för sina lärjungar, för sina vänner, men det förstod honom inte. Jesus vänder på perspektiven. Den största är den som är beredd att ge av sitt eget, ge av sig själv, ge sitt liv för sina vänner. Jesus vandrar kärlekens väg genom död till liv för oss, och vi är inbjudna att följa med. Låt oss stämma in i vår kyrkas tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Mm.
Låt oss be förbönen. Gud, i kärlek har du skapat oss och i kärlek vill vi komma till dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för att du älskar din värld och alla människor. Hjälp oss att uppleva din kärlek. Tack för att du gör den synlig i varje blomma och i varje leende. Vi ber för alla på jorden, för oss människor som ofta glömmer att vi är älskade av dig. Sänd budbärare i världen som berättar att du älskar varje människa. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hjälp oss, kärlekens Gud, att göra vår församling till en miljö där alla känner sig uppskattade och sedda. Ge oss glädje i att bry oss om varandra och fråga efter varandra. Ge oss klokhet att lämna varandra i fred när det behövs. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, tack för att du går vid vår sida på kärlekens väg. Tack för att vi aldrig är ensamma. Hjälp oss att tänka gott om oss själva så som du tänker gott om oss. Hjälp oss att tänka gott om andra så som du tänker gott om dem. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, i allt vårt arbete och i all vår tjänst vilar vi i din kärlek. I Jesu namn. Amen. Låt oss knäppa våra händer och be Herrens bön. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Öppna ditt hjärta för Gud och ta emot Herrens välsignelse.
Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Thank you.